Hallå allihopa och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschek. Det är jag som är Danneboy. Vi har kört lite på den här delscen och så i Dreamlight Valley. Och så blev jag påminn om att det finns en grej, en figur till som man kan låsa upp i det här spelet. För jag har kört det här spelet, så jag har hittat massa konstiga dockor. Matryoshka dolls har jag hittat. Jag har grävt i alla olika områden under ganska lång tid. Alltså jag har säkert haft dem en månad. Och jag vet inte vad jag ska ha dem till. Då var det någon som sa det till mig i kommentarerna. Att man kan gå till ett träd här uppe i Forgotten Lands. Där det är ett träd som det är en liten pumpa på, va? Och det direkt blir så här, ja men du, då kanske... ska man välja bara en eller? Okej, man kan välja flera gånger, okej. Det fyller ut som området. Direkt, okej. Jag trodde det skulle vara ett uppdrag eller någonting. Så Jack Skellington låser upp så här. Sådär. Yay! This is Halloween. Fantastiskt. Där var han. Så enkelt var det. De där grävde jag ju upp i hela dalen, i huvuddalen, vill säga. Där, yeah! Epic! Så, och jag har... Okej, jag har som ingen aning... Jag har aldrig vetat om vad jag ska göra med dem där, så det var jättekul. Du, hej! Är du Jack Skellington? Och är du verkligen här? Jaha, visst! Fantastiskt kul att komma hit! Vad du ska kalla hit mig? Jajamän, det är jag det. Ja, men tack så mycket för att du ringde. Jag är så sjukt glad att vara tillbaka. Dreamlight Valley har alltid varit sådär fint och läskigt ställe. Det är okej. Åh, så underbart välkommen du är. Åh, jag är så glad. Tralalala. Nej, men visst. Åh, kan du hjälpa mig att komma i bo här? Jag behöver alltså bo. I find a good place for you to live. Har jag... hans uppdrag då, eller? Nej. Men vadå? Pennies for your thoughts. Vad är det läskigaste? Gå till tandläkaren. Nej, jag har inte den animatronics grejen jag ska läska. Så ja, det kan vara lite läskigt. Men vadå så? Eller ska jag ha ett hus igen också? Jag trodde det ska vara träet var hans hus. Men det finns inte här. Nej, här är hans hus. Oh. Men det, ska vi ha det här uppe då? Det var lite spännande att ha här. Yeah. Vi sätter den och så får han ha den. Nej, jag vill zooma in lite, tack. Så se här kanske. Jag har tömt det här området. Så kanske jag får öppna upp det och snygga till det någon gång. Jag tömde för det var så mycket träd. Där har vi den. Perfekt. Jack, vi ska fixa ditt hus, ska du se. Det där behöver du inte vara orolig för. Inte vara orolig en sekund, ser du. Jag löser det där, va? Jajamän. Vad ska vi säga? Det kostar det här nu då? 100 000? 5 000? Okej. Jag har sålt så mycket pumper i det här spelet så att man har råd med det mesta. Yeah! Kolla! Där har vi den. Och jag råkade gå in, det var inte meningen. Men ja. Åh, vad fint du hade. Lyssna. Det här huset är perfekt. Ja, det här är precis jag skulle ha det. Här kan man nu resa och ha det bra på juletiderna som passar så bra. Ja, verkligen. Om man vill... kan jag få friendship med honom? Jag måste ge honom leksaker, jag vill säga. Jag måste ge lite saker. Ska vi kolla om jag har hans favoritgrejer? För nu med det jag har så mycket resurser, då brukar jag ha det mesta som folk vill ha. Den tar vi. Tackar. Jag har en sån bara. Ska vi kolla här, characters. Har vi låst upp ännu en här då? Är det en till kvar vi inte låst upp här? Ja, just det, Eric är kvar, ja. Där har vi honom. Jade, cupcakes och lancetfish. Men Jade kommer jag ju ihåg. Och lancetfish.
Andra vet inte, cupcakes. Jag vet inte hur man gör dem. Åh, så skönt. Vad clean det har blivit här nu när jag... Nej, det är bara frön i den där lådan. Annars har jag tagit allting in hit in. I mitt lilla förråd. Mitt lilla förråd och mina klädslar här. Man kan byta. Just nu har jag ju mer julkläder på mig. Det är bra. Vad sa vi? Jade. Det måste vara en nya. Här har man jade. Var det en liten jade? En sån. Och så var det en lancet fish. Det måste också vara en bland nyare. Nej. Det är inte så jävla tidigt. Nej, precis. Vad ska jag säga här då? Det här har jag ju en. Det är swordfish. Jag kanske inte har den då. Jo, där. Där är den ju. Kolla vad enkelt. Då har vi två stycken. Fantastiskt. Nu ska Jack bli våran bästis. Jajamän. Vart är han, Mr. Jack? Är han hemma hos sig själv kanske? Han är det. Ja, jag behövde inte markera ut någon sådär, men det är fine. Jag gör alltid så. Jag vet inte varför. Han rör på sig så mycket ibland. Bam, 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 bararam. Hej Jack. Jag har två saker till dig. Jag har en lesser fish. Yeah. Ja. Perfekt. Det är som julafton. Ja. Fantastiskt. Åh, jag kan ha en juldräkt när det är högst upplevlad. Ja, fantastiskt. Och då ska jag ge en timebending. Hur gör det? Yeah. Åh, fantastiskt att se det igen. Ja. Åh, vad kan jag göra för det, Jack? Ja, jag ska säga att huset är så fantastiskt härligt. Men jag vill stärka på mina ben omkring i byn. Ja, det är väl bra att göra. Ja visst, jag var ett utforskande sinne, vet du. Så då hittade jag en massa saker. Och då kommer jag få att det är någonting som har ändrats sedan jag var här sist. Jag är rädd för att det har blivit några misstag. Oj då, vad behöver du göra? Åh, jag vill du ska introducera runt mig. Åh, vi har spelat med Olof. Ja, absolut. Vi ska hänga tillsammans, du och jag. Men jag ska också ge dig den här. Yeah. Två favoritgrejer. En present till mig. Hurra. Okej. Okay. Så har jag... Nu vill man ju ha den... Nu vill man ha hans musik. Nightmare Before Christmas vill man ha hela tiden nu. Det är som bara... Nu är det lite grann kanske. Där är Olof. Det är så mycket saker här i mitten centrum. I plasa, jag har allting här. Där. Ja, Rapunzel är här kul. Och jag gillar... Men hon ställer sig och målar ibland. Ja, nu tog hon bort sin tavla. Rackarns. Det tycker jag är så nice. Oh, timebending. Ska vi göra det nu då? Jag sa en annan episod. Att man inte kan hitta parts här. Men det kan man. Så jag hade absolut fel i det. Men jag tror inte man kan gräva upp. Eller när det är de här tror man kan hitta parts. Det är såna här cirklar. Jag vet inte om det är i vanliga fall däremot. Jag har inte sett det. Jag har inte prövat så mycket heller förstås. Jag har bara varit i andra områden så. Yeah. Där är vi Olof. Alldeles snart. Jag måste ha till sån här. Där har vi den. Yeah. Och en banan. Det är inte de här fortfarande. Det är bra. Då kan man göra presenter till folk. Det är den låten. This is Halloween, den bästa. This is Halloween, this is Halloween. Ah, jag älskar den låten. Åh, ja, Danne, Jack Skeleton. Ja, vi har redan träffats. Ja, vad bra. Ja, visst. Bra kanske inte var riktigt rätt ord. Men vadå? Vad är det för fel, Olof? Ja, det var tidigare. Remy kom med en fantastisk chokladglass till mig och som han kom på den här morgonen. Och så kom det någonting inte så bra. Och Skeleton sa, vad är det här hela tiden? Och petade på saker och det tyckte jag inte om. Nej men, jag kan inte peta på någon annans glass. Det är inget bra. Jag gör en ny glass åt dig, ska du se. Ooh. Receptet också var bra. Och Danne, jag skulle aldrig hålla tillbaka rolig information till dig. Jag skulle aldrig inte säga det. Ja, det är bra det.
Ja, tackar. Yeah. Chocolate ice cream. Okej, okay, nu gör vi lite nytt. Gotta go make that ice cream. Ska vi se. Borde vara en efterrätt det här, va? Chocolate ice cream. Där. Oh, jag hade materialet. Jag har verkligen samlat på mig så sjukt mycket material. Så vissa saker har jag så sjukt mycket av. Yeah. Oh. Tackar, tackar. Jag borde göra mer sådana uppdrag också. Det är som att jag glömmer bort dem. För jag gör så mycket main quest nu. Ja, men... oh, där är det ju. Här, varsågod. Varsågod. Från mig till dig. Åh. Perfekt. Här. Ja. Anna kommer bli så glad av den här. Ja, precis. Där gillar vi. Bra, Olof. Tror du Anna gillar choklad då? Skojar du eller? Hon älskar choklad. Tack så mycket för att vara bästa vännen ever. Ja, inga problem. Det bjuder vi på. Och för att jag ska prata med Jack Skellington så har jag inte petat på folk mat utan fråga först. Ja, det är bra. Du, Jack. Oj, jag pratade med en beast. Det är så mycket saker i vägen. Rackars. Och jag pratade med Mother Gothel. Hon är så arg och elak. Ja, det känns inget bra. Jag får lösa det, ska du se. Jag löser det. Ja, jag med. Ja, vad bra. Jack, kom hit. Det är inte alla saker där. Så bra, tack. Och du, Jack, vi måste prata om en grej. Olof var jättearg för du petade i hans glass. Glass! Är det det kallas? Ja, man kan inte peta i hans glass, ser du. Det är underbart. Jag älskar det som snö fast med smak. Åh, fantastiskt. Jag blandar ihop som choklad med vintermagi. Ja, fast, vänta nu. Du måste prata med folk när du petar på deras mat. Det är inte okej. Han är så snäll, Olof. Han blev lite ledsen. Va? Är han snäll? Och han är gjord av snö. Vad sjukt. Ja, men kom igen. Lyssna på vad jag säger. Peta till klassen. Jag kan inte hjälpa mig själv. Åh, jag ville bara peta på allt. Just det. Nu ska jag prata med en annan. Öga till öga. Se ett monster. Någonting spännande. Jag vill prata med Ursula. Jag tror att vi gör det. Ursula. Först ska vi kolla den där. Kolla, Eve är här också. Fantastiskt. Jag vill att Eve och Wally ska ha en interaktion. Men jag pratade med Eve när jag hade med mig Wally. Och tvärtom. Men det hände som ingenting. Det kanske är något man måste göra ett main quest och sånt där. Det här får man massvis med grejer nu. Så. Här. Ja. Oh, hittade jag en sån där. Ancient Core level 2. Awesome. Då kan jag uppgradera min farming grej. Jag hade redan en sån till nämligen. Så det var ju jättebra. Haha. Då ska jag uppgradera min farming. Men först gör vi det här med Ursula, tror jag. Ursula. Där är hon hemma hos sig. Nej, det är inte hemma. Det är vid bron. Jag löser det. Jag springer till bron. Ursula? Och där är du. Hänger jag vid bryggan. Åh nej, inte han igen. Det här är Jack Skellington. Han är redan träffat. Ja, tyvärr. Åh nej. Åh nej. Hur gick det då? Ja, han kom in i mitt hem förut. Ja, så letade han när han ville göra. Han ser ut som någon som vill göra en deal. Men han gick direkt i mina potions. Tog flera stycken och mixade ihop dem. Nej, men det var inte okej. Nej, precis. Nej, det där. Jag jobbar så hårt på dem där. Sen mixade ihop krakens ink och steamvent salt och massa grejer. Nej, det tycker jag inte om.
Ja, okej. Okay. Så vad behöver jag? Behöver jag göra det här bra då? Massa saker, okej. Okay. Vet du vad? Vi ska inte göra det här just nu. Det är så många saker vi måste fixa. Så gather these ingredients. Det är ganska många saker. Så vi far och fixar den andra grejen istället. För jag har ändå min farming-grej där. Det är ganska nice. Jag har kommit på hur den fungerar. Jag fattar inte hur vakuumgrejen fungerar. Men den här funkar ju i alla fall. Den grejen. Men jag tror att om jag ska bygga om den, då tror jag måste plocka upp den nämligen. Nej. Kan jag inte göra det? Eller vadå? Okej, måste jag göra det här då? För då om jag vill göra en ancient machine. Regular. Precis. Det här är vacuum. Nej, för den har jag plockat upp den, för den funkar aldrig. För mig. Jättekonstigt. Men vadå, varför kan jag plocka upp den här nu då? Nu. Där. Nej. Där. Nu så. Remove. Så. För det är en större bit här, tror jag det blir roligare om man använder på den. Kolla nu. Gardener. Då är den uppgraderad. Den kostar jättemycket. Man behöver 2 stycken ancient course level 2 nämligen. Den bygger vi. Yeah. Jag vet inte hur stor den här blir nu, men yeah. Okej. Okay. Vi är klart upptagna med det. Nej. Eller? Så kolla. Nej, okej. Okay. För då funderar jag på att jag ska ta bort. Nej. Jag tar bort el så där i hörnet. Och så sen ska jag gräva till. För jag vill att den ska stå här då. Så ger jag ut den. Ska vi se. Då har vi. Undrar var den landar under. För det är inte maskineri va, eller? Electronics. Nej. Appliances. Ja. Jag vet inte. Jag tycker var det så mycket större. Men det är en ring till större. Bu. Det var inte alls mycket större. Åh nej. Okej. Okay. Ah, ja. Ändå. Jag vet inte, jag fattar inte vad den ska göra riktigt. För den andra, det ska suga in sig i olika material, men det gör de inte det. Jag sätter den här till exempel. Eller måste jag ladda den kanske? Jag måste kolla det. Den är typ laddad, jag måste bara kolla. Check. Nej. Jag förstår inte. Ni kanske vet, om det är någon som tittar så kanske ni har koll. Men här, nu kommer den här vattna allting i det här området. Den här grejen tar vi bort och stämmer. Men om man ger den då seeds så kommer den också göra sätta sig ut åt mig. Som jag då sätter ut, om jag ger den typ sådana där till exempel. Då säger den bara, hej, vet du vad? Harvest. Amen. Och select seeds, det är den där. Plant seed. Så. Och så här så vattnar den också, eller? Ja, nu håller det på att vattnas. Det syns bara inte. Perfekt. Så. Oj, vad la jag in den där? Ja! Nej, för jag har börjat bära omkring på den här lite grann. I och med att alla critters i det området, de äter det här, deras favoritmat. Capybaras är ju enkla, för de vill ha såna där. Ormarna vill ha ägg. Och sen aporna vill ha banana split. Så det var ganska bra faktiskt. Ta den där, äten där. Så, går jag snabbare. Perfect! Då så. Åh, kolla dig. Det var bara den här ringen. Så utanför blir det ingenting. Jag vet inte, jag hoppas att det ska vara större. För att det är så dyra de där. De är riktigt dyra att göra. Står du och dansar? Står du och dansar, roligt. Så jag har köpt alla uppgraderingar här, så jag kan faktiskt ta bort alla saker. Så jag har kört det off-cam, kan jag säga. För då kan jag ta bort alla såna här alla grejer som bara är vägen överallt. Typ de här också som bara bonk. Det är ju enkelt, men jag vill ändå bli av med alla saker som inte som bara är vägen. Det här ska. Oh,
Whoa! Oh, det var en till time-bending core. Bro, what? Vilken tur jag hade. Var det nivå 1, eller? Det var nivå 1. Oh. Då kanske jag kan... i och för sig... Nej, men snälla, nu var jag bergkonst här. Då kanske jag kan göra en sån också, en till. Oj, ta med. Så, perfekt. Så. Åh! Oh, nej men Jack! Perfekt! Haha! En liten level it up. Level it up. Då, för jag hade också... visst är det en tredje typ som jag aldrig har byggt, va? Och det är ju cooker. Men jag vet som inte riktigt... Man måste ändå lägga in materialet så kommer jag ändå göra liksom mat. Men vi kanske får experimentera. Nu när jag råd med en till sån så... Elika, du kan göra en sån då, ändå gett. Man måste pröva. Annars vet man ju aldrig. Brukar jag säga. Så. Men du, då om vi tar fram... kanske ställer den här då. Vad var det? Under elektron... Nej, det var under appliances. Där har vi den. Ancient cooker. Där får den vara. Vad är den gör då? Okej. Okay. Choose the ingredients and quantities you like to cook. Gusmist. Let it cook for a while, then come back and collect your meals. Ah, så man ska lägga in saker som den... Oh. Okej, okay, men jag kan ändå bara säga till dig bara laga den här maträtten. Men vadå? Då gör jag ju det själv också. Eller jag förstår inte. Det går väl fortare om jag ska göra det själv, tänker jag. Eller? Om jag vill lägga in det här då. Är det bara en? Eller vadå? Oh, kommer ni göra det här nu med allting jag har, eller? How many? Ah, okej! Okej. Okay. Ja, men det här är lite ändå. Okej. Okay. Sure, gör lite banana split. Spännande. Ja, det är bra det. Jag smyger verkligen omkring ganska mycket. Bra. Då så ska vi se här. Jag har ju låst upp hela området här, va? Jag kanske glömde bort att jag har gjort det. Jag blev så här, jag har varit sjuk nu i någon vecka. Det kanske hörs att jag är lite snuvig. Men så jag har suttit och bara låst upp alla områden och gjort massa små uppdrag. Så det, och så har jag letat efter material i alla områden. Jag glömde bort att jag kanske inte har gjort några videos på det. Men det är ganska, ganska kul. För då har jag verkligen varit runt och... För här hittar man massa material. Som jag inte hade förut. Ska se om jag hittar en till orb här någonstans. Orbed. Finns det en liten orb här? De agerar ju precis som krokodilerna. Så man måste som... man måste låta dem... Chilla lite grann när man går fram till dem. Man kan inte bara springa fram till dem. Då blir de arga. Ormen! Finns ingen orm här. Sen är det en grej som jag... just det, det här var också ett uppdrag som jag gjorde. Allt bara hände. Så blev det World of Wonder. Jag hämtade en grej till Gaston där inne. Men jag trodde man ska öppna upp den här. Hans butik här. Men det har inte öppnats än. Så jag måste bli bättre kompis med honom, tror jag. Så man får det. För jag vet inte vad det är i den butiken. Jag tänker att det är lite grann som för Christophs butik. Att det är... det finns inga ormar här. Nej. Men att det är liksom lite så här random saker. Det ska jag gilla. Det blev ingen orm idag. Den är någonstans. Jag vet inte vart de har gömt sig. Då letar vi capybara istället. Hallå! Capybara! Capybara!
Nej. Verkligen överallt. Jag har låst upp allting. Det är kul. Ja, det är härligt ändå. Att utforska. Och hålla på. Men jag tänker att det ska bli fler och mer uppdrag. Och det kommer säkerligen komma in mycket mer gubbar nu när man har så mycket yta här. För de vill säkert att man ska vara här. Jag funderar när man ska flytta Lejonkungen hit bort. Som inte är på savannen utan de är här. Jo, sen byggde jag ett litet hus här. Ja. Så fick man ta fram sina fyra sina favoritgubbar. Specialare typ. Var det Capybara? Här är Capybara. Du ska få en sån här. Yeah. Jag tror att de blåa förut någon gång faktiskt. Så. Kanske med min nu, nej. Jag gav mig en sån. Jaha, tack. Tack för den. Tack för den, kompis. Hallå? Hallå, hallå? Jag måste bara kolla runt alla områdena. Rapunzel öppnade ett coolt ställe där borta. En till här. Ett coolt ställe där borta med värsta statyn och så. Men det tror jag att det också är ett här huvudquest som kommer komma under en lång period. Så. Men jag ska inte göra något på det förrän jag gör videos på det. För just nu är det mer bara att jag har utforskat alla stora områden och så. För det finns mycket grejer att kika på. Jag tycker det är råcoolt. Det finns grejer överallt. Åh. Oh. En sån. En sån. Och en sån. Där, tackar. Och hitåt. Hitåt. Ah! Oh! Till Time Course. Så sjukt nice. De är awesome. Jag gillar dem jättemycket. För jag vill bygga mer saker. Men man behöver alltid två sådana där. Därför brukar jag vilja ha med mig en person som har time bending som dens skill. Men den skill brukar inte hjälpa när man är i en sån här cirkel. Det måste bara vara så här. Då finns det att de kan ge mig en till. Alltså nu. Det fick jag en till. Så det, är ju, det hände med en gång när jag fick en core. Det var så sjukt nice. Jag bara, ah, en till sån. Nej. Långt tillbaka måste jag gå för den här då. Kom igen. Vart har du gömt den? Åh, här. Ah, rackarns. Okej, okay, men då får vi till the docks. Jag vill mata några apor. Hej, hej, hej. Mata lite apor. Tackar. Ah, kugghjul. Don't care. Do not care. I literally do not. Det finns några saker man kan bygga när man har jättemycket sådana saker också. Så det är ganska värt att bara ha. Det här är en apa, tror jag. Mr. Monkey. Och du springer åt. Hej, hej. Jag vet inte vem det var, men det är bra. Hej, hej. Ja. En till. Så. De här har jag märkt att de buggar ur ganska mycket. Aporna. Ibland så springer vi in genom väggar och grejer. Det är jättesvårt att få tag på dem ibland. Yeah. Nom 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 nom. Yeah! Classic Monkey. Då fick jag en kompis. Fantastiskt. Är det den? Men jag måste kolla. Ja, det var Nala. Okej. Okay. Då är jag med. Jack, du missar massa grejer nu. Här borta är alltid en som en där är en apa. Det här är just den med blått ansikte. Det är den som brukar bugga ur för mig. Men jag tog bara att det är för den alltid varit bredvid typ en dörr eller något där. Nu är det som öppet fält och kanske går bättre. Gara gara give it. Gara gara give. Spring inte in nu. Spring inte in där nu. Bra, tack. Perfect. Banana split. Nom nom. Yeah. Yeah. Mata critters. Yeah, oh, red and beige. And beige. Bash. Awesome, nu har jag gjort några sådana. Okej, okay, kul. Men hörni, vi ska se. Kommer igång den här nu. Är den igång? Nej, så jag förstår inte. Collects ephemerals. Jag vet inte vad ephemerals betyder om jag ska vara ärlig. Jag har missat vad det är. Men jag tror att det är som saker som ligger fritt. Kan det vara att det är saker som ska ligga på marken då? Det är ändå konstigt, för det är alla de som ligger på marken. Men det är så här liksom. Nej, konstigt. Men hörni, jag tror vi avslutar den här episoden här.
Och här ser växer det på lite igen. Och jag tänker att vi kör vidare det här spelet. Om ni vill se mer får du säga till. Jag kör lite grann off-cam när jag känner att det är lite spännande och har saker att göra. Men jag tycker att jag ska lämna fler huvuduppdrag kanske jag gör. On-cam förstås. Det brukar vara folk som tycker det är kul. Jag vet inte, skriv och tycka ner i alla fall. Till nästa gång, det görs någon då. Hej då!